hjärtligt välkomna till Globala torget. Även om ni följer oss digitalt så är ni också välkomna. Lika mycket som ni som sitter här i stolsraderna på Världskulturmuseet i Göteborg. Vi kommer vara här i två dagar till och imorgon då är vi även på bokmässan. Så möt oss där om ni har vägarna förbi. Annars är ni förstås också välkomna här digitalt. Igår hade jag förmånen att vara på en fantastisk middag där vi diskuterade demokratibistånd utifrån olika perspektiv, utifrån ett civilsamhällsperspektiv, utifrån ett forskarperspektiv, journalistiskt perspektiv kanske. Och andra personer som verkligen kan det här med bistånd. Och det var ganska tydligt att vi tyckte och trodde på bistånd, demokratibistånd. Men att vi hade olika ingångar till det här. Jag satt under middagen och tänkte på en finländsk professor i kommunikationsvetenskap som utgick i sin forskning under hypotesen communication fails except by chance. Och jag tänkte, kan man översätta det? Just nu är det ju en ganska hård debatt kring just demokratibistånd. Kan man översätta det? Demokratibistånd fails except by chance. Ni hade ju inte förmånen att vara med på den här middagen, men jag kan säga att den tesen skulle sprängas i bitar efter gårdens samtal. Och jag hoppas att det här samtalet kommer att lägga grund för ytterligare samtal och också spränga den tesen i bitar, skulle jag säga. För med oss idag har vi expertgruppen för biståndsanalys. Och samtalet kommer ledas av Helena Lindholm och det kommer förstås handla om demokratibistånd, dens utmaningar och möjligheter. Och vi kommer ha ett samtal mellan just forskare, praktiker och politiker. Välkomna! Tack så mycket och också jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna hit. En liten men naggande god publik här i studion och jag hoppas en större publik digitalt. Vi ska egentligen helt enkelt fortsätta den här diskussionen om demokratibistånd. Och vi är väldigt glada över att vi får lov att avsluta veckan och fredagen på det här sättet och skicka med lite food for thought inför helgen. Demokratibistånd är någonting som är väldigt viktigt i det svenska internationella utvecklingssamarbetet. Sverige är en väldigt viktig aktör i demokratibiståndet. Det är också någonting som blir allt viktigare. Men det är också så att demokratibiståndet idag verkar i en kontext utav mer auktoritära tendenser globalt sett. Stater går i ökad utsträckning mot i en auktoritär riktning snarare än mot demokratisering. Och demokratibiståndet har således att verka i en väldigt komplicerad kontext. Vi vet också att det här med demokrati, det är någonting som inte vi kan ta för givet. Demokrati i sig är resultatet av långa historiska processer där många olika aktörer samverkar och ibland divergerar. Så det finns kanske inte riktigt en quick eller en one size fits all. Expertgruppen för biståndsanalys som jag då representerar är en statlig kommitté som sysslar med att utvärdera biståndet, dess olika aspekter av biståndet och just demokratifrågorna är allt viktigare också för oss och vi har producerat en del rapporter kring det så att en del av det här samtalet kommer till viss del att fokusera på de frågorna. Hur utformas demokratibiståndet egentligen bäst? Hur vet vi att vi utformar det på ett riktigt och adekvat sätt? Vilka är utmaningarna egentligen? Och hur kan biståndet navigera i en sådan komplicerad global kontext som vi har idag? Vi har till hjälp en mycket eminent panel som jag ska presentera innan vi sätter igång på allvar. Och panelen består först av Helena Bjureman som är biträdande enhetschef på en avdelning på Sida och arbetar med demokratifrågor. Det har hon gjort länge. Hon har dessförinnan arbetat på IDEA, hon har arbetat på UD och har en lång erfarenhet utav de här frågorna.
Med oss på länk har vi Anna Jörstad som är professor i freds- och konfliktforskning på Uppsala universitet som har forskat kring demokratifrågor och särskilt kring, ja, det är många olika frågor, men en fråga bland annat är hur kan demokrati introduceras i stater som nyligen har genomlevt våldsamma konflikter? Och den tredje personen är Mats Horsmar som är biträdande kanslichef på EBA och som också har arbetat länge praktiskt med de här frågorna. Han har varit chargé d'affaires och biståndsråd på svenska ambassaden i Burkina Faso. Så ni förstår att vi har kompetens här. Vi har bara lite tid för de här djupa frågorna. Innan vi, eller allra först, så ska panelen få 2 minuter var på sig för att tala om för oss varför demokratibistånd är viktigt och kanske möjligen också varför det är problematiskt. Så Helena, go. Jag kanske först bara säga vad demokratibistånd är. Det är alltså bistånd till de institutioner och aktörer som bär upp, driver på och skyddar demokratins institutioner och processer. Det kan vara sånt som fria och rättvisa val, parlamentsutveckling, politiska partiers intern demokrati eller stöd till människorättsförsvarare som arbetar för migrantarbetares rättigheter eller en civilsamhällsorganisation som arbetar för hbtqi-personers rättigheter eller stöd till fria medier och yttrandefrihet i verkligheten eller online. Varför det är viktigt, det är framförallt för att demokratibistånd, om det är rätt utfört, kan bidra till att stärka makten och höja rösten för människor som lever i fattigdom och under förtryck. Sen finns det självklart många utmaningar. En stor utmaning är ju självklart att det går ju verkligen inte åt rätt håll. Och då kan det vara lätt kanske att tappa modet och inte våga vara så uthållig som det krävs eller så kreativ som det kanske krävs. Jag stannar där. Tack för det och tack för att du pekar på just komplexiteten, för att vi använder begreppet demokratibistånd, men det i sig är någonting som är otroligt mångfacetterat och som ges till en mängd olika aktörer och till olika processer, institutioner och aktörer. Och jag tyckte också det är intressant att du pekar på just det här uthållighetsbegreppet, och det får vi säkert själv komma tillbaka till. Anna, vad säger du? Ja, jag ska börja med att säga att nu för tiden är jag professor i statskunskap och inte i freds- och konfliktstudier. Jag håller fortfarande på med samma. Ja, det är ingen fara. Jo, varför är demokratibistånd viktigt? Jag skulle säga att det som jag särskilt har intresserat mig för är ju liksom val i länder som nyligen har genomgått inbördeskrig. Och där kan ju stöd till att hålla ett val kan ju vara helt avgörande för att man överhuvudtaget ska kunna hålla ett val. För efter ett krig när infrastrukturen har slagit sönder, många människor är på flykt, så kan det vara, ja, i princip omöjligt att hålla ett val på egen hand. För man behöver hjälp med att upprätta vallängder, hjälp med logistiken, massa sådana saker, och dessutom väldigt viktigt stöd är ju att se till att inte uppstår våld i samband med valkampanjerna. Så det, jag skulle säga att det är helt avgörande på många ställen för att överhuvudtaget kunna hålla val. Tusen tack för det. Samtidigt är det ju också problematiskt, och en debatt som finns i forskningen som vi kanske kommer tillbaka till, Anna, det är ju egentligen tidsaspekten. När efter det att någon typ av fredsavtal har slutits mellan parter är det mest optimalt att genomföra ett val? Ska man göra det först eller ska man satsa på institutionsbygget först? Den frågan kommer vi säkert tillbaka till alldeles strax, men nu är det Mats tur. Ja, varför demokratibistånd är viktigt, det kan vi läsa i de här rapporterna om demokratins tillstånd i världen. Alltså, varför det går åt fel håll. 68% av världens befolkning lever i autokratier nu, och det är väldigt mycket mer än tidigare. Jag skulle vilja börja en annan ända och säga att det finns 2 olika motiv till varför man ger demokratibistånd, eller till demokratibiståndet. Det ena är ett utrikespolitiskt motiv.
där man har demokrati, mänskliga rättigheter som ideal, någonting att sträva efter. Man försöker bygga upp en målbild. Och där kan man tala om demokrati som med stort D. Demokratibistånd med stort D. Det andra motivet, det är ett biståndspolitiskt motiv där man är mer intresserad av att demokrati och respekt för mänskliga rättigheter är ett faktiskt fungerande system. Man är mer intresserad av att se hur det går i länder eller stödja det. Demokrati med litet D skulle man kunna säga. Och det här demokrati med litet D, det går ganska bra faktiskt. Vi på EBA publicerade en studie förra året som visar på effekter av demokratibistånd, av det svenska demokratibiståndet, av internationellt demokratibistånd. Svagt positiva effekter av det här lyckas forskarna där lägga fast i en mycket bra och faktiskt lite unik undersökning. Däremot, när det är det här utrikespolitiska motivet så går det ju riktigt uselt. För vi i Sverige är ju en del av västvärlden. Och vi uppfattas ju som del av detta som har invaderat Irak, som har invaderat Afghanistan, som har, när det ska respekteras mänskliga rättigheter, har haft Abu Ghraib och Guantanamo. Så vi har ju tappat vår moral high ground, och argumentet för demokrati, för mänskliga rättigheter, vattnas ju ur av detta. Dessutom tycks det vara så att många ökande grad tycker att det finns andra system som levererar fattigdomsminskning, kanske minst lika bra eller bättre. Kina, Etiopien, Rwanda blir förebilder i en afghansk kontext. Och där gäller det att hålla emot och verkligen jobba på för att det inte ska vara det här som blir det sista ordet. Det är ganska skrämmande egentligen att tänka sig att 68% av världens befolkning idag lever i autokratier. Det är ganska skrämmande siffror. Jag tycker det är intressant att du pratar om detta, om argumenten. Och kanske är det en sådan diskussion vi bör föra. Vilka är argumenten för att med bistånd införa demokratiska traditioner och strukturer? Och det kommer vi också tillbaka till, skulle jag tro. En sak som det diskuteras ganska mycket vad gäller demokratibiståndet är att det inte kan vara liksom utformat som en kostym som passar alla, utan att biståndet, oavsett om det gäller demokratifrågor eller andra frågor, måste vara anpassat till lokala kontexter och förstå sig på de traditioner, den historia, den kultur och det politiska system som finns i de länder som vi verkar i. Och jag tänkte fråga Helena hur du tycker att en kontextanpassning ser ut vad gäller det svenska biståndet idag, svenska demokratibiståndet. Är vi bra på det? Utformar vi biståndet på ett sådant sätt att det är anpassat till de lokala kontexter där det verkar? En väldigt viktig fråga. Jag tror jag ska undvika att bedöma oss själva, utan det EBA är jag mycket bättre på. Men jag kan väl säga så här att det är ett självklart ingångsvärde att försöka ha god kunskap om, liksom om de lokala förhållandena. Och jag skulle säga att det görs framförallt på två sätt. Dels genom hur biståndet förmedlas, där nyckelordet är flexibilitet. Och där kan jag ta ett exempel, till exempel från Burkina Faso i Västafrika, där sedan många år har Sida bidragit till ett program som syftar till att stärka parlamentet och parlamentets förmåga liksom att nå ut till medborgare. Och det här har man bland annat gjort genom fysiska möten. Men på grund av pandemin så går ju inte det. Och då så ändrade man istället det med Sidas godkännande till att istället så här mötas via lokalradio. Och då hade man ju fördelen att då kunde man ut till många, många fler. Så att det blev liksom mycket mer tillgängligt och hur de liksom parlamentarikerna arbetade och vad de stod för. Och att människor kunde ta upp frågor från sina liksom byar och städer med dem. Och där liksom Sida tillät den ändringen. Det är inte alla givare som gör det, utan det kan vara mycket mer att vi har bestämt det här och då ska det genomföras så nästan oavsett vad som händer. Så den flexibiliteten är ett nyckelingångsvärde i att vara liksom anpassad till det lokala. Det andra är att välja lokal samarbetspartner med omsorg.
För samarbetar vi med en aktör eller institution som har ett förtroende i det här samhället, som har kunskap om vem som är vem och vad som är vad, så kan det bli mycket mer relevant, legitimt och effektivt. Och två exempel på det här är dels i Sudan, där vi samarbetar med bland annat UNICEF, som är väldigt skickliga på att nå ut till de som lever i fattigdom och förtryck, framförallt till barn som behöver skydd. Och Sudan är kanske till en väldigt komplex miljö med olika bottnar av konflikter. Ytterligare ett exempel är Somalia, där Sida arbetar med en fredsbyggande organisation som heter Interpeace, som har arbetat väldigt länge i Puntland med kvinnors politiska inflytande och delvis också med valkommissionen. Och genom det här så har de kunnat bygga upp just det här förtroendet och kunskapen och respekten, eller den ömsesidiga respekten, att då vågar valkommissionen liksom släppa in dem och kanske våga vara ärlig med att det här har vi inte riktigt koll på, för att de har det här förtroendet. Så jag ska bara för sammanfatta och säga att det centrala är att biståndet förmedlas liksom i flexibla former, så att det kan liksom enkelt justeras, så att det inte är just som sa den här. Här är en kostym, använd den. Och det andra, att välja rätt samarbetspartner. Och det tredje, självklart, att ha djup kunskap om det här landet eller den här regionen. Och där kan man kanske möjligen, måste vara självkritisk, det skulle vi kunna utveckla. Det är intressant hur du pratar om vikten av att välja partners. Jag kan tänka mig att du också säkert har exempel på när det inte har fungerat lika väl då, när inte partners har valt med samma omsorg eller det inte har fungerat. Men om vi har tid kan vi komma tillbaka till det. Men annars så var det ju nästan en radioövergång till Mats där med Burkina Faso. Så jag tänkte höra vad är din erfarenhet av just den här kontextanpassningen? Jag tänker så här att det har nästan blivit ett modeord, så att det ska vara lokalt och kontextuellt anpassat. Men vad betyder det egentligen på marken och på plats? Vad är din erfarenhet? Oj då. Jag sitter och tänker på ett exempel då, där jag kom in som handläggare en gång för rätt länge sedan nu och skulle driva ett demokrati, MR, mänskliga rättighetsprogram i Burkina och i Mali. Och tänkte att vi måste liksom begripa vad menar vi med demokrati nu då? Vi kan inte liksom ta det begreppet bara och kasta ut det här, utan här måste vi förstå. Så jag sökte upp en burkinsk statsvetare, hade lång diskussion med honom. Det här är jätteviktigt att vi liksom med de partner vi hade där får förstå vad demokrati kan betyda i den burkinska kontexten, lokalt. Sådär. Ja, kalla ihop, och vi hade pratat och var överens och hade liksom förstått. Sådär. Och sen så satte vi igång och han började hålla en föreläsning om vad demokrati betyder i Grekland. Men det var inte alls det vi kom överens om. Nej, men det var då klickade in liksom att han var ändå statsvetare och akademiker och skulle liksom försvara sitt ämne där plötsligt. Så det där var ju ett rejält misslyckande. Men det vi gjorde sen med de här partners vi hade var att faktiskt jobba med demokrati som teori. Vad är det för förutsättningar som behövs för att en demokrati ska fungera? Och vi satte upp ett schema, kan man säga, med olika faktorer. Där vi tillsammans med de partner som fanns där gick igenom och bedömde läget i Burkina. Vad är det som är svagt här? Vad behöver vi jobba med och hur ska vi förbättra det där? Och det växte till ett program då sen. Så att jobba med människor lokalt är viktigt. Det finns stora problem med demokrati i en afrikansk kontext. Burkina är ett land, det finns många fler länder med speciella förutsättningar. Vad skulle jag säga? Jo, det finns en stark strävan efter demokrati, det kan man mäta. Men förståelsen av vad det är ofta svagare.
Spännande exempel. Jag tänker så här ibland, alltså, vi pratade om det i, precis före det här seminariet, att demokratibegreppet utgår ju väldigt mycket från ett liberalt, individuellt perspektiv där det är individen som står i fokus, och i alla samhällen som Sida och biståndet opererar i så är det ju inte så att individen är viktigast, utan det är kollektivet på olika sätt. Så det är en annan intressant fråga. Anna, har du någon fundering kring detta med just alltså, det kontextuella? Ja, jag tänker på exempel från Balkan där jag har jobbat en hel del. Och just det här att hitta en lokal partner, hur svårt det kan vara i vissa kontexter. Som i Bosnien till exempel, då uppstod det ju väldigt många nya organisationer som kanske bara var enpersoners organisationer som sa sig representera och tala för Bosnien. Men i själva verket så hade de ganska lite förankring med andra grupper och organisationer i landet. Och det här kan ju vara liksom en, det kan skapa liksom en perverterad marknad av biståndsarbetare som i de ställen där det inte finns några naturliga civila organisationer att samarbeta med. Och det skulle jag säga att då kanske det är bättre att avstå från att delta i sådana projekt. Därför att det som hände i Bosnien men också i Kosovo och på andra ställen i Balkan var också ett väldigt främlingskap som inför, ja, vad är egentligen, är det här demokrati? Om det här är demokrati så vill vi inte ha det. Nu är vi fria, men vi är hungriga, vi svälter ihjäl. Liksom, om det här är demokrati så, ja, då vill vi hellre ha som det var förut. Så det har ju skapat en väldigt stor nostalgi mot hur det var i, ja, Jugoslavien den tiden. Så det här liksom, ja, förstärker väl bilden av hur viktigt det är att anpassa det till kontexten och hur svårt det kan vara ibland att hitta lämpliga samarbetspartner. Och då det här svåra valet, ska man då avstå från att gå in i biståndsprojekt när man inte hittar lämpliga partner, eller hur ska man agera? Då är vi inne i en konfliktkontext, tänker jag, när du börjar prata om Balkan. Och då går vi över till nästa fråga, helt enkelt, som handlar om hur biståndet kan navigera, och alltså demokratistödet navigera i kontexter utav konflikt. Därför att det finns ju vissa ofta är det så att biståndet som är till både för att främja demokrati och för att motverka fattigdom ofta opererar i kontexter, konflikter där man pratar ofta om svaga eller fragila stater, och där det också finns ett stort mått utav konflikter. Hur kan man tänka kring demokratibistånd i konfliktdrabbade och konflikter, alltså kontexter som är karakteriserade utav konflikt, riskerar, alltså ytterst så kan man ju tänka sig att demokrati, det är egentligen en form för att lösa konflikter i ett samhälle, att man förhandlar och liksom genom att välja representanter till ett parlament så löser man konflikter i ett samhälle. Men oj. Vad hände nu? Där var du. Oj, vad rädda vi blev. Du försvann. Är du med nu? Du är inte, jag hör inte dig på ljud. Vi har bild men inte ljud. Kan du unmuta dig, säger de här i lokalen. Hör du oss i alla fall? Ja. Vi hör dig inte tyvärr. Men jag fortsätter med frågan, och så får vi hoppas att du kan komma tillbaka.
För en risk med demokratibistånd i den typen av konflikter som fortfarande kanske karaktäriseras av stor rädsla och osäkerhet, där parter är rädda för varandra helt enkelt och inte litar på den andra partens intentioner. Jag är säker på att du har tankar om det också, Helena, så jag skickar över bollen till dig till att börja med. Så får vi se om vi får med oss Anna igen. Ja, precis. Ja, stor och komplex fråga. Ett Anna refererade i början här på samtalet till att, och du ställer också frågan, när efter en konflikt är det rätt läge att ha val av någon form? Det beror förstås på varje enskilt fall, och det är väl egentligen kanske aldrig rätt läge, men det går ju inte heller att kanske att inte ha ett val, därför att hur ska man annars hitta representanter för alla de olika grupper i befolkningen, oavsett om det nu är man har en individuell syn på demokrati eller med en gruppinriktad. Hur ska annars deras röster höras i den nya nation, den nya stat som ska byggas? Jag tror att det generellt kanske det kan vara en utmaning just i statsbyggandet om man ser allt för isolerat på att man bara ska bygga institutioner som om de inte behöver ha någon som helst bottenkänning i de samhällen de ska ge service och tjänster till. Så jag tror att det är helt avgörande att man har en väl uppdaterad både maktanalys och konfliktanalys och samarbeta med lokala forskare, som du nämnde ett exempel på från Burkina Faso, Mats. Så att man helt försöker balansera någonting rätt. Där tar vi Anna kom tillbaka, och då ska jag tystna. Är du med oss nu, Anna? Ja, nu har vi er. Ja. Hör ni mig? Jajamän, nu hör vi dig. Har du lust att säga någonting om detta, om demokratibistånd postkonflikt? Ja. Ja, men alltså, jag skulle säga att demokratibistånd kan i värsta fall bidra till att konflikterna uppstår igen. Därför att om man tänker på valkampanjer till exempel, så är ju de i sig väldigt polariserande. När olika grupper förstärker skillnaden mellan sina olika politiska partier och mobiliserar längs gamla konfliktlinjer och ställer olika grupper mot varandra. Och så efter ett krig så blir ju politiken ännu en plattform för de forna krigsherrarna, som gör att de kan utöva sitt inflytande både på den politiska arenan och med sitt våldsmonopol. Och dessutom så är det ju så att direkt efter ett krig så är det ju vanligt att krigsherrar också väljs till den nya regeringen. Men att vinna ett krig är inte samma sak som att vinna freden. Och det innebär inte att de här personerna är bäst lämpade för att styra ett land. Så det är inte säkert att de här personerna kan förändras till goda demokrater. Dessutom så är det ju svårt att hinna få fram civila aktörer direkt efter ett inbördeskrig. Ofta så är spelplanen väldigt ojämn, så att krigsherrarna har ju ett väl utvecklat nätverk över landet där de har mobiliserat för krig, och nu kan de mobilisera för i en valkampanj, medan civila aktörer har oftast mycket sämre resurser och är inte heller når inte ut till resten av landet. Mm. Så det här innebär ett väldigt ojämn spelplan. Men samtidigt, man kan ju inte vänta med att påbörja en demokratiseringsprocess heller. För hur skulle då alternativet se ut? Vem ska styra under tiden som man försöker stärka civilsamhället? Så man måste påbörja en demokratiseringsprocess direkt efter ett inbördeskrig. Och så måste man samtidigt då försöka reformera stridsherrarna och försöka få dem att bli goda demokrater. Och det här är ju en väldigt svår och utmanande process förstås.
Men samtidigt så måste man stärka civilsamhället och bygga en fungerande stat. Och så måste man också skapa en inklusiv medborgaranda, någon form av civil nationalism där alla är inkluderade, där man överbrygger tidigare konfliktlinjer. Så det, ja, det tror jag är väldigt viktigt. Jag vet inte hur mycket ni hörde av det jag sa. Vi hörde alltihopa. Det är många dilemman här, och jag tror att den en av de alltså, faktorer, det som du tog upp nu alldeles sist, alltså hur att bygga en inkluderande nationell identitet när många konflikter trots allt då bygger på någon typ av identitetslinjer och inte alltid då på politiska skiljelinjer på det sättet som vi kanske tänker det. Så att det är en ytterligare en intressant fråga i detta. Mats, vad har du för tankar kring det? Ja, jag tänker på biståndets roll i det här. Vad kan bistånd kan ju, vad jag förstår av din beskrivning, Anna, vara väldigt problematiskt i ett sånt här sammanhang. Det kan ju stöka till det rejält om man gör fel. Så då tänker jag att man behöver nog jobba väldigt med... Alltså, bistånd är ju flera olika delar. Det är att använda pengar. Och många tänker kanske att bistånd är pengaöverföringar. Men det är också relationer, att bygga saker, att utveckla kunskap, att lära sig tillsammans. Och det är de relationella delarna, tror jag, som man behöver ta fram och ta fasta på, särskilt i en sån svår situation när så mycket ska göras. Och tillit är nyckeln. För att tilliten mellan konkurrerande eliter och fredsmäklare, fredsaktörer och biståndsaktörer, också den delen är ju jätteviktig. Mm. Tänker du också då på överföring av normer och så som sker i ett sånt relationsbygge? Det kan det vara, men jag ryggar lite för den där överföring av normer, därför att det är lite problematiskt. Men, jag tackar för det. Men i sådana fall så är det nog att jobba med gemensamt mer, hitta vägar fram till normer som alla ställer sig bakom. Vi rör oss ju med ganska stora övergripande frågor här, och ytterligare en sån stor och övergripande fråga det handlar om. Alltså en studie som vi gjorde för EBA förra året handlar just om demokratibiståndets effekter, och det visar på att demokratibiståndet faktiskt har positiva effekter. Det kan man fastslå rent kvantitativt. Det är bra med demokratibistånd. Men det är bättre i sådana situationer när stater är på väg mot demokratisering och sämre i den motsatta situationen. Och sen har vi ett stort antal exempel på stater där biståndet idag opererar och verkar, men som är auktoritära. Och där vi har nu till exempel inte minst den här stora diskussionen om Afghanistan. Hur ska biståndet tänka där helt enkelt? Men jag tänkte börja med att fråga Mats då, och sedan Helena. Hur kan biståndet verka i den typen av miljöer när man kanske inte vill politiskt då faktiskt stötta en regim eller regeringens strukturer och institutioner? Vad är lösningen där? Lösningen? Ja, alltså det man inte vill, det är att ge legitimitet och resurser till en sån regim. Autokratiseringen, att det här liksom, den vågen, den är ju främst i medelinkomstländer, och biståndet är inte så ofta verksamt i medelinkomstländer, men det finns ju också låginkomstländer, Bolivia, Benin, som där det går väldigt bakåt, va? Så mönstret är ju då att det börjar med attacker mot civilsamhället, mot media, mot akademiker. Man sår splittring i ett samhälle, man sprider falsk information. Och sen efter det så börjar man montera ner demokratiska institutioner. Och man attackerar kulturområdet och sådär. Och det EBA lät ju göra en studie av Turkiet här för något år sedan, som Paul Levin och Åsa Eldén skrev. Och ett nyckelbegrepp där var ju godtycklighet. Alltså att man vet inte vem som blir utsatt när och på vilket sätt. Så vad ska man göra i den typen av situation? Först måste man ha en väldigt god analysförmåga och kunskap om landet. Man måste ju veta vem som är vem. Det uppstår så kallade gongos, alltså regeringsstyrda civilsamhällsorganisationer.
som är falska, alltså trojanska hästar eller falska strukturer. De ska man inte samarbeta med. Men däremot är det viktigt att samarbeta med och hålla kvar kontakter. Att inte ge upp, inte ge sig av med genuina förkämpar för demokrati och mänskliga rättigheter. Man måste vara flexibel i detta. I Turkietfallet så fanns det en möjlighet därför att det finns en ambassad i Ankara och ett generalkonsulat i Istanbul. Den ena kunde ge kärnstöd till civilsamhällsorganisationer. Den andra kunde ge snabbare, lite smidigare stöd. Det var ett samarbete mellan UD och Sida i det fallet. Ett exempel som kan vara något att dra lärdom av. Man ska jobba med akademiker, stödja forskning. Det är någonting man kan hålla på med. Man kan jobba med lokala myndigheter. Jag tänker också att när man har gett sig in i ett demokratibyggande och det vänder och det blir auktoritärt, man förlorar mark, va? Då kan det ju bli så att en autokrati utnyttjar en riksrevision eller ett kontrollinstrument eller så. Då kan det vara viktigt att ta avstånd och markera, därför att den där signalen som man ger genom att markera och ta avstånd är viktig för de som kämpar för demokrati i ett sådant land. Samtidigt så som i den här Turkiet-studien så sa ju också många företrädare för till exempel kvinnoorganisationer att lämna oss inte nu, lämna oss inte ensamma med den här regeringen. Helena, hur tänker du? Det är en väldigt intressant studie, väldigt läsvärd. Jag tror att det handlar väldigt mycket om, så att, som Mats var inne på, att ha en bra analys om vad är möjligt. Går det att göra någonting kanske nationell nivå eller om det inte? Det kanske går att göra någonting på lokal nivå, liksom på kommunnivå. Det kanske finns något helt annat område att gå in i som kanske inte på ytan handlar om demokrati och mänskliga rättigheter, men där det faktiskt kanske finns ett utrymme att jobba med vissa frågor, fast lite liksom indirekt. Det kanske finns andra kanaler, andra aktörer än de vanliga man tänker på. Så det är viktigt, tror jag, att försöka hitta sätt att stödja liksom de sociala rörelser och intresseorganisationer i det civila samhället som kan liksom driva fram demokratisering, mänskliga rättigheter, kamp mot korruption och så vidare. Och ett sätt att göra det är ju så att om det går, ge något som kallas för kärnstöd, alltså ett obundet stöd där den här organisationen själv väljer. Idag behöver vi göra det här, nu behöver vi det här, om en vecka behöver vi göra det här. För då, det kan stärka deras mod. Att de vet att vi har de här medlen, vi äger det här, vi kan, lite, i alla fall inom vår egen dagordning, styra. Så jag bara vill avrunda med ett citat. En kollega från en annan avdelning som var på resa i en sån här ganska svår miljö och träffade en företrädare för en liten organisation. Och han ställde frågan så här, att det här lilla bidraget som ni via olika kanaler får via Sida, gör det verkligen någon skillnad? Och den här unga kvinnan tittade på honom och frågade och sa: det kanske är litet, men det är allt vi har och därför betyder det allt. Tänk på den här solidariteten som du var inne på, Mats. Det är väldigt viktigt att fortsätta finnas. Det är nästan så bra så att det skulle kunna vara slutkläm. Men det är så här att tiden går fort när man har roligt, så vi har faktiskt bara exakt 3 minuter kvar. Och därför så får panelen nu 1 minut på sig att säga sin viktigaste takeaway från det här. Anna. Jag skulle vilja säga, när det gäller auktoritära stater, så man måste fundera på varför, hur kommer det sig nu att val hålls i nästan alla länder, även i diktaturer, det som vi kallar electoral democracies eller electoral autocracies. Och därför så måste man vara, jag håller med om att demokratibistånd i generellt sett är väldigt bra. Men när det gäller auktoritära stater, då kanske man ska just avstå från att stödja val, eftersom det kan ge legitimitet både internationellt och inhemskt till en auktoritär stat som inte alls visa några tendenser att förändras. Så jag tror att man måste också våga avbryta en del bistånd. Men jag håller helt med om att stödja civila organisationer i ett sånt läge är helt rätt. Men det var ju en väldigt konkret rekommendation ändå. Mats, din sista minut. Jag vill sluta där jag började. De där 2 motiven till demokratibiståndet. Jag tror man ska skilja på dem i tanken.
Båda är viktiga, men när det gäller att skapa en bild, en målbild, någonting att sträva efter, så måste vi jobba på mycket bättre. Där krävs det att jobba med kunskap, jobba med samstämmig politik, handelspolitik, annan politik får inte bryta. Där går vi tillbaka till PGU, politiken för global utveckling från 2003. Och självrannsakan, vilka är vi? Vilka är vi som förebild? Det är det ena. Effekter av biståndet, den här demokratin med litet det, där går det bättre. Men vi behöver jobba mycket mer med kontextkunskap. Alltså, läs och förstå samhällen. Bra att du påminner oss om de stora och små bokstäverna. Helena. Ja, jag skulle säga att det är viktigare än någonsin att arbeta med demokratibistånd nu när allt fler människor lever i auktoritära stater. Det är viktigt för att det kan bidra till en mer rättvis värld genom att bekämpa fattigdom och förtryck. Det viktigaste jag tar med mig härifrån är att vi skulle kunna bli ännu bättre på att vara, man får säga så, på offensiven i att vara tydliga med en berättelse om varför demokrati kan samspela med utveckling. Att kamp mot antikorruption, att ha möjlighet till yttrandefrihet, att kvinnor får politiskt inflytande, det samvarierar väldigt tydligt med utveckling, hållbar mänsklig utveckling. Och vi måste bli mycket tydligare med att våga säga det, att demokrati är bättre. Superbra avslutning på det här samtalet och en superbra avslutning på fredagen och veckan helt enkelt. Tusen tack för att ni var med alla tre och bidrog till detta samtalet. Som ni förstår så hade vi kunnat hålla på mycket längre, men det ska vi inte, i alla fall inte just här och nu, utan vi tackar för oss och tackar för att ni har varit här både i salongen och på nätet, hoppas vi.